Kan du berätta om era aktiviteter under det tredje kvartalet? Det var en stor nyhet för alla här var att USA-patentet gick igenom, vilket innebar att vi fick ett stort tryck, ett större tryck än vi hade väntat på oss på, med intresse från den amerikanska marknaden. Sen har vi haft ett mycket arbete med produktionssättning. Vi har mycket resor fram och tillbaka till Örnsköldsvik där Sanmina finns. Och sen har vi ju väldigt spännande som vi inte pratat så mycket om. Det är just att vi är ute och säljer mot de svenska kunderna och sen är vi opportunistiska globalt. Tidigare under året har ni kommunicerat en lansering av Actiste under andra halvåret 2017. Har detta förändrats? Nej, det har inte förändrats. Vi kommer lansera under detta år och vi har säljare ute här i Sverige. Så det är jättespännande just nu. Hur mycket av kapitallösningen från L1 Capital återstår? Vi har dragit än så länge 50 miljoner, så vi har 50 miljoner kvar att dra ifrån deras kapitallösning. Så det är en väldigt trygg och bra ryggrad som vi har där. Personalkostnaderna var högre än fjolårets. Har ni förändrat organisationen? Ja, det har vi gjort. Vi har lagt till säljare, vi har utökat när det gäller den regulatoriska biten, för nu kommer customer service in på plats och då är det stora krav på vår del, hur vi hanterar kunders feedback och liknande. Men sen har vi även efter periodens slut äntligen satt vår CFO på plats.